Ja. Hej. På en av mina senaste inspelningar så råkade jag spela en låt på slutet som jag aldrig lärde ut. Jag sa så att jag får väl lära ut den här vid ett annat tillfälle. Och nu är det ett annat tillfälle. Låten, det var en låt som... den kallas för Fars polska, Boda, tror jag, eller Rättvik, Boda, ja, jag tror att det är Röjås Jonas. Jag vet inte var och när och hur jag har lärt mig den, troligen efter skiva eller kassettband, men... Den går i G-dur och den innehåller väldigt mycket såna här kringlor som jag kallar det. Drillar runt en ton. En ton upp och så tillbaks och en ton ner och så tillbaks. Mycket sånt. Men jag spelar den en vända först. Och så tar vi ner den sakta. Sen. Så är det väldigt mycket kringlor och drillar och sånt där. Jag ska försöka att spela den riktigt sakta. Första reprisen. Och det är två likadana figurer. Och sen kommer en lös A-sträng och sen samma figur. Fast ett strängpar upp. Så det är alltså startar på C. Och så startar du på G. Och sen ett E. Lössträng eller lillfinger. Lös A. Andra reprisen.
giss. Nej. Så mycket drillar. Det är liksom en enkel melodi, men kringlor och drillar hela tiden. Första reprisen. Andra reprisen. Skriva noter på det här, det är jättesvårt. Det går, men det bästa är om du gör din version, så gör jag min version. Och så ses vi när vi råkas, och så får vi se vad som händer då. Tack för idag.